Erik Pelling heter jag. Jag är kommunstyrelsens ordförande här i Uppsala kommun. Jag befinner mig i Eriksberg, Eriksbergsvägen och Hammarparken strax här bakom. Här planerar vi för fler bostäder, både bostadsrätter och hyresrätter. Det är ju så att vi stadigt blir fler i Uppsala. Fram emot 2050 kanske så många som 340 000 invånare i Uppsala. Och för att också kommande generationer ska ha någonstans att bo och så kommande generationer ska ha närhet till service och till naturen behöver vi planera för fler bostäder i centrala lägen, exempelvis här i Eriksberg. Här kommer man ha nära till naturen och vi tar också stor hänsyn till det när vi utformar det nya kvarteret. Vi bevarar mycket av parken, vi ser till att det finns mycket grönska och vi ser till att fler kommer att kunna njuta av de närliggande naturreservaten. Samtidigt som det bara är cykelavstånd in till city, man kan handla på Västertorg och det finns flera bra skolor i närområdet. Mitt namn är Lo Lennartsson. Jag arbetar som planarkitekt på Uppsala kommun. Och idag står vi här i Eriksberg i Hammarparken. Här bakom mig, längs med Eriksbergsvägen, planeras det att det ska byggas nya hus med plats för ungefär 350 nya lägenheter. De nya husen kommer att anpassas efter omgivningen, det vill säga grönskan, vegetationen, topografin och den befintliga bebyggelsen som finns här. Det planeras också för en ny förskola som kommer att ha plats för 72 barn. Och den får en egen förskolegård som kommer att sitta ihop med husen och platsen där förskolan ska ligga. Bostadsgatan som kommer att gå in mellan de nya husen, den är kortad sedan samrådsförslaget och det ger att vi kan spara ännu mer grönska och vegetation i området. Under husen bygger vi två stycken parkeringsgarage som kommer att lösa det parkeringsbehov som uppstår av den nya bebyggelsen. Här finns det plats för ungefär 140 bilar och cirka 900 cyklar. Det här innebär att det kommer att bli färre synligt parkerade bilar i området och att parkeringen längs med Eriksbergsvägen kommer att minska. Bakom Hammarparken, i det gröna stråket som sparas, så kommer områdets lekpark att rustas upp. Här finns det pengar avsatta och vi kommer att fräscha upp ytskikt. Det kommer att bli ny belysning, nya bänkar och ny utrustning. En helt ny lekplats som kommer att ge barnen och de som bor i området mer lekvärde. Pulkabacken som ligger inom planområdets avgränsning kommer att sparas precis som den är idag. Här kommer alltså barnen även fortsättningsvis att kunna åka pulka och leka på vintern. Naturen är viktig i Eriksberg och Ekebydalen är utpekad som ett särskilt viktigt grönt stråk. I Hammarparkens detaljplan tar vi fasta på det här. Vi skapar grönområden och gröna kopplingar som leder vidare ut i Ekebydalen och vidare ut mot Hågadalen och Nostens naturreservat. Det gröna stråket som ligger mellan Pulkabacken och Granitvägen bevaras och förstärks. Här kommer vi att komplettera med ny vegetation, nya träd. Vi kommer också att skapa faunadepåer, det vill säga lägga ut upplag med död ved som är perfekta hemvisten åt insekter och småkryp. Längs med Eriksbergsvägen planterar vi ny vegetation i form av träd och buskar. Vi skapar ett grönare, lummigare stråk än det stråk som finns idag. Den nya gång- och cykelbanan kommer att avskiljas från körbanan och bilvägen med ett grönt stråk där vegetation planteras. Det kommer också planteras mer vegetation på insidan av cykelbanan ner mot dalen. Grodor och paddor trivs väldigt bra i det här området och det ska de få fortsätta göra. För att de ska få trivas bra i Ekebydalen så kommer vi att skapa och bygga så kallade grodhotell. Det vill säga stenrösen där grodorna kan övervintra på vintern. Och ambitionen är att grodorna och paddorna ska trivas så himla bra i området att de vill vara här året om. För att grodorna inte ska kunna ta sig tillbaka över den trafikerade Eriksbergsvägen så kommer vi att bygga en så kallad grodbarriär. Och det innebär att vi bygger ett hinder som är så pass högt att grodorna inte kan hoppa över det. Utan de stannar i dalen. Vi kommer även att utreda och bygga en så kallad grodtunnel så att grodorna på ett ännu säkrare sätt ska kunna ta sig förbi den trafikerade vägen och vidare ut i Hågadalen och Nostens naturreservat. Bakom mig här i Ekebydalen så planeras det för att anläggas en dagvattendamm som ska rena smält- och dagvattnet innan det når Hågaån.
Den här dagvattendammen kommer också att vara till gagn för groddjuren i området, likväl som för häckande fåglar. Sammanfattningsvis så innebär detaljplanen för Hammarparken att vi skapar plats för fler boende i Eriksberg. Samtidigt som vi värnar och förstärker de gröna stråken i stadsdelen och även ser till kopplingarna vidare ut i Hågadalen och Nostens naturreservat.